Jag ska nu visa hur man gör ett litet knapphål av tråd här i kanten. Jag har en pytteliten knut som jag har satt inuti så jag har kommit ut precis ute i hörnet. Jag bestämmer hur stort jag ska ha mitt knapphål. Jag tycker den här biten är lagom. Det ska bli en liten båg ut så. Inte för stor. Och så syr jag ett par tre gånger här mellan. Lite beroende hur grov man vill att den här ska bli. Jag tror nog att vi tar ett stygn till. Eftersom jag tycker om att sy från höger till vänster. För nu ska vi göra knapphålstygn. Jag sätter nålen under kanten. Här tycker jag det är ganska bra att spänna mellan tummen och pekfingret så nålen sitter kvar. Och ta tråden från samma håll som den här tråden kommer ifrån. Och slå ett varv runt. Det ska då bildas en liten knut längst ute. Så. Och jag fortsätter på samma sätt. Ska vi se om nålen kan vara snäll med mig. Så. Dra till varje knut riktigt fint. Jag fortsätter hela vägen runt. Detta är alltså helt vanliga knapphålstygn. Det är ju som så att det ska bli en sån här riktigt fin knutkant även på ett knapphål. Ju jämnare man drar varje knut lagom hårt, ju jämnare blir den här lilla öglan. Ett bra tips är att använda ordentlig knapphålstråd. Här har jag faktiskt använt riktigt sysilke. Och dessutom att man använder en vanlig synål och inte en grövre nål. För det är mycket lättare att göra detta med en vanlig nål. Sådär, så blev mitt lilla knapphål. Det är viktigt här att man syr in lite så man inte syr för långt ut i kanten för då är detta en bristpunkt. Och därför ser jag till att sy något stygn här också. Så att den sitter bra fast här. Sen går man ner på undersidan och fäster tråden i sömsmånen. Vi ska se om man kan bara lyckas komma ner här också. Sådär. Så. Och ett par stygn här i sömsmånen. Så man vet att det inte kommer att gå upp även om det slits lite när det är ett barnplagg. Sådär, det är då framsidan på min lilla tränsade, mitt tränsade knapphål. Det är alltså framsidan på mitt tränsade knapphål. Passar en liten söt knapp.